Inget parti i svensk historia tog det ha så stora och obrutna valframgångar som Sverigedemokraterna. 3% 2006, 6% 2010 och 2014 i senaste valet hela 12,9%. Och därefter en lång rad opinionsmätningar, ibland över 25%. Framgångsvågen och optimismen är ett av partiets största plus inför valet 2018. Men för att ha maximal regeringspåverkan så räcker det inte med enbart höga valresultat. Tiden då ensam är stark, till exempel när Socialdemokraterna fick 50,1%, ja, den tiden är förbi. Partiet skulle gynnas om fler än Moderaterna sträcker ut sin hand vid valet 2018. Ensam är inte längre stark i politiken. Och det är SDs stora utmaning inför valet 2018.